inte missat det, va? Vad? Parodin på dig? Jaha, nej. Det blir inget. Va? Jag gav henne lite tillåtelse att gå på min tomt bara. Så det blir ingen parodi? Nope. Jag vann. Tackar. Hallå! Det är Prima! Hörrni, Nini! Ursäkta mig, men det här är min tomt. Här får man inte bara gå och gena. Alltså, vet ni inte vem jag är? Jo. Karo, vem då, Karo? Just det, det är jag! Och det är jag som bor i det vita slottet i havet. I Räknäses svamp på den blommande ö, där bor jag och jag bor nog bäst. Hallå. Gunnar Wallborg här. Jag har fått tag i en skiftnyckel för jag ska vintersäkra avloppssystemen. Det ska man göra i tid. Ja, ju förr dess bättre, för allting var bättre. Jag är Karos syster och jag har inget hus. Det är likt. Lägg av. Jag har snubblat runt med alla män på byn. Många är det stackare som på mig fått syn. När jag har stulit sprit utav vuxna här och där och legat runt med alla killar här. Så, mina damer och herrar, därmed avrundar vi årets Räknäsrevy. Vi vill tacka Erland för att du håller lite nykter på pianot. Och vi vill tacka er, kära Räknäs. Nej, det här var inte okej. Verkligen inte. Ingen finess. Nej, det var ju helt taget ur sitt sammanhang. Vet du, jag kan räkna upp flera stycken som jag inte har varit med. Eller hur, Jens? Ja. Tänk på mig då, som blev framställd som en sur gammal gubbe. Och vem var det som inte hade någon självironi? Det... Håll käften. Håll käften. Så, nu går vi. Ja.